Mig vara stor röd hövding. Mig rödskinn på krisstigen. Mig här ikväll hålla hövdingatal, så kampen mot fienden stegras. Vi ska ha rådslag om nästa val, då Buffalo Bilt ska besegras. Här är vi, den röda stammen. Sista striden ska vi gå. På vår skara växer kammen, när vi makten snart ska gå. Vi har segern i vår sikte. Vi har dödat, vi blir vall. Vi vill segra, vi kan sikta. Vi ska ta den vita skall. Efter Allan fick vi blomman. Allan var ju alltför grå. Han är bara han, alltså blomman. Honom har vi satsat på. Och här har ni Mona Sahlin. Sahlin. Och jag har lagt av nikotin flera gånger i rökskinnens röda rubin. Sahlin. Ugg! Nu ska vår stora hövding famlande foten tala. I förra valet med skattereform, vi drog oss åt höger, kamrater. Nästa val ska vi vinna med storm. Om vi så ska bli moderater. Ja, det är bra. Ja, men blomman. Men regera med Vilda Westerberg kan vi göra. Då hade jag tänkt att när vår politik får en blåare färg, så skyller vi ifrån oss på Bengt. Säljande sätt rapporter på Tifo, där vi nu ligger efter välja. Ja, populär nu minsann. Visst du men jag tror det beror på att du inte sagt mycket på den sista tiden. Ja, då har väl sagt det som mer du. Men Niki, hur gör vi med det? Du hör, de vill gärna vara med. Och sen har vi arbetslösheten. Om EG vi i folkomröstning ska ha, vi ska rösta så fort som vi hinner. Vi ska rösta, rösta tills det går bra. Det vill säga tills ja-sidan vinner. Men famlande foten, arbetslösheten då? Han tänker. Han står där med ett fånigt flin. Han har druckit för mycket naturmedicin. Här blomman. Kortslutning, det är min prognos. Har du jobbat hos Selga i Västerås? Nu har famlande foten tänkt färdigt. Nu ska han meddela röda stammen sitt beslut. En ny regering måste vi ha. Ja, det är vad landet behöver. Men det dröjer för länge tills det blir bra. Så jag ska nog inte ta över. För krisen fortsätter länge till. Av detta behöver vi lära. Att inte regera om vi ska fortsätta vara populära. Stora häftning, håll i talet. Så ni vet vi vad vi vill. Vi vill inte vinna valet. Det blir dåligt tre år till. Om man säger vad man menar, blir man inte populär. Om man menar vad man säger, blir det bara till besvär. Så nu vill vi
för röster.